Jag tänkte jag skulle börja med en retorisk fråga som några av er med säkerhet kan svara ja på och några med säkerhet kan svara nej på. Och ni får gärna ge respons, för det är kanske någon som blir lite stolt över det här, att ja, men det här har jag faktiskt varit med om. Och så kan kanske en yngre generation möjligtvis titta med viss avundsjuka, jag vet inte, eller avundfriska. Hur många här inne har fått en inkallelseorder av den svenska staten någon gång i sitt liv? Just det. Det är vi gamla helt enkelt. Nej, det var inte den graderingen vi skulle göra. Ordningen var så. Jag hör till den generationen där det fortfarande var allmän värnplikt i landet. Så alla män, unga män. Vi trodde vi var män, men vi var unga. Vi fick en kallelse, kom hem, skickade posten och så fick man åka iväg och mönstra några dagar. Minns ni det här, grabbar? Ja. Jag minns hur jag satte mig på tåget i Åstorp, faktiskt ganska nervös att åka till Kristianstad och läggas in där. Eller inte läggas in, ja, men det var lite den känslan faktiskt. Man fick bo tillsammans med lite främmande människor där i prasselakan av papper. Och så fick man gå igenom olika tester. Det var fysiska tester och det var lite hur det stod till i knoppen och så. Och sen så skulle man placeras i det militära utifrån de här testerna. Och det var ganska tydligt att det fanns lite olika strategier när man åkte till den här mönstringen. Vissa ville göra liksom bästa resultaten för att hamna på kanske ett önskeförband eller något specialförband eller sådär. Andra hade en annan strategi, att nästan liksom, jag ser ut som man liksom, hallå? För att slippa undan kanske, eller komma på något sånt här förband som man blir som, ja, men man låg inne några månader så här. Där fanns olika tankar kring det. Men det var i alla fall väldigt tydligt att man placerades utifrån liksom bedömningen av de här testerna. Och det, jag minns att jag i slutet på de här dagarna blev inkallad till någon människa som skulle gå igenom. Ja, men det här kan du placera sig. Och jag gick nog byggteknisk eller var på väg in i det i alla fall. Och då tyckte de att ja, men ingenjörstrupperna, det passar ju bra. Du har ju liksom, och så skulle jag få bli dykare i ingenjörstrupperna. Det tyckte jag var lite spännande. Dels att få lära mig dyka och så skulle man koppla ihop sprängladdningar under broar och sånt här. Men det var en sak, sa han bara, nej, du har defekt färgseende. Så de vågade inte sätta ihop rött och blått under vattnet med mig, för det kunde gå illa naturligtvis. Men i alla fall så blev det nej på det. Och så kom jag med en önskan för min gode vän Jonas Helgesson här. Han hade själv legat på det här förbandet och jag tyckte det lät rätt så spännande. Och det var i kavalleriet som militärpolis i Stockholm. Och så tänkte jag, de har ju såna här gamla uniformer. Och omponera på att jag ska gifta mig under det här året. Kan det vara jättesnyggt med en sån uniform? Så jag, seriöst, alltså svärfar, du kan nästan intyga att jag sa det här vid något tillfälle. Det var bara en grej, man skulle rida också. Men jag sa, jag är uppväxt på landet, så att jag hade en häst en gång som stod i en hage. Och så tog jag tre snabba ridlektioner innan jag ryckte in i Stockholm, också då ganska nervös. Men återigen, vi bedömdes utifrån de här testerna och de grejer vi kunde eller inte kunde. Och så placerades man utifrån det. Idag är det tema över kyrkoåret som heter kallad till Guds rike, eller kallelsen till Guds rike. Och helt plötsligt så kan man liksom se att det är helt andra parametrar, helt andra förutsättningar när Gud kallar och när Jesus kallar. Och det är så vilsamt. Och det är så hoppfullt när man får ta till sig det. Jag tänkte faktiskt, det här gick jag ut med också offentligt när vi hade medlemsinformation i förra torsdagen. Att någonstans så önskar vi att som kyrka alltid någonstans återspegla hoppet. Och vi vill att varje predikan någonstans ska väcka någon botten i oss som säger att ja, men, åh,
hoppet. Tänk, en gång får jag hoppas på mitt hemland i himlen tillsammans med Gud där allt är perfekt. Det är något att hoppas på. Och så faktiskt förra måndagen här, jag var själv i kyrkan och så tänkte jag, en sak är det att tala om hoppet. Men hur skulle man kunna göra för att ni skulle komma ihåg det här ännu mer och inte sitta och nicka till i predikan? Och vet ni vad jag gjorde? Jag tog sats här bakifrån. Och så tänkte jag så här. Gör jag detta så kommer alla ihåg den här gudstjänsten. Och så sprang jag fram. Och i min tanke så hoppar jag ut här. Och landar på ryggen och gör en kulorbyta. Och ställer mig upp i mittgången och säger. Detta är hoppet. Men jag tvärstannar här uppe. Och bara, jag är själv i kyrkan lite säkert. Det enda ni skulle minnas, det var liksom minnet av mig på något sätt. Så. Men så kom Helena Bonde med den här geniala idén. Att ja, men be alla att ställa sig upp och hoppa en gång. För att det är någonting när vi gör och inte bara lyssnar. Så jag skulle vilja be er att stå upp. Och sen så, ni som kan göra hoppet, ni får göra det. Annars får ni göra det i er tanke. Men man kan hoppa precis när man vill. Men jag vill läsa samtidigt ett ord. Det ska bli jätteroligt att se det här. Vi vet att hela skapelsen ännu ropar som i födslovåndor. Det kan vi se i en värld som lider. Vi vet att hela skapelsen ännu ropar som i födslovåndor. Och till och med vi som har fått anden som en första gåva. Också vi ropar i vår väntan på att Gud ska göra oss till söner och befria vår kropp. I hoppet är vi räddade. Ett hopp som man ser uppfyllt är inte något hopp. Vem hoppas på det han redan ser? Men om vi hoppas på det vi inte ser, då väntar vi uthålligt. Vi är räddade i hoppet. Tack. Varsågod och sitt. Det här var en liten övning för att kanske komma ihåg det ytterligare. Jag vet inte. Ni får testa detta om 400 år, men om 4 år kommer jag ihåg den där predikan. Men det som jag skulle vilja tala om idag, det är just det här kallelsen till Guds rike. Hur kallar Jesus? Och texterna, evangelietexterna från den här söndagen handlar om just hur Jesus kallar de första lärjungarna. Och vi ska också få läsa i Johannes evangeliet. Det första kapitlet när i vers 35-46. Där Jesus han möter ett gäng vanliga män, unga män som han kallar. Till att vara på något sätt soldater i hans armé. I hans kärleksarmé. Nästa dag stod Johannes där igen med 2 av sina lärjungar. När Jesus kom gående såg Johannes på honom och sa, där är Guds lamm. De båda lärjungarna hörde vad han sa och följde efter Jesus. Jesus vände sig om och då han såg att de följde honom frågade han vad de ville. Och de svarade, rabbi, var bor du? Han sa, följ med och se. De gick med honom och såg var han bodde och stannade hos honom den dagen. Det var sent på eftermiddagen. Andreas, Simon Petrus bror, var en av de 2 som hade hört Johannes ord och följt med Jesus. Han träffade först sin bror Simon och sa till honom, vi har funnit Messias. Han tog med honom till Jesus och Jesus såg på Simon och sa, du är Simon, Johannes son. Du ska heta Kefas. Det betyder Petrus. Nästa dag tänkte Jesus bege sig därifrån till Galileen. Och då träffade han Filippos och han sa till honom, följ mig. Filippos var från Betsaida, från samma stad som Andreas och Petrus. Och Filippos träffade Natanael och sa till honom, vi har funnit honom som det står om i Mose lag hos profeterna. Jesus, Josefs son från Nazaret. Natanael sa, kan det komma något gott från Nazaret? Filippos svarade, följ med och se. När
Jesus kallar, så är det inte utifrån en individuell bedömning. Det är inte så att han checkar av de här killarna och säger, tror ni på rätt sätt? Uttrycker ni er tro på rätt sätt? Är det så att ni har nått en viss nivå i er bekännelse som liksom, ja men det här kan vi checka av, det här håller måttet. Lever ni rätt moraliskt och etiskt, eller hur står det till egentligen? De frågorna kommer inte i det här läget. Till och med Natanael som är ganska skeptisk, och kan det komma något gott från liksom Nazaret? Till och med honom låter Jesus kalla med den här inbjudan, nämligen följ mig. Kallelsen bär de två orden, följ mig. Eller som han säger till de första, till Andreas och Johannes, följ med och se. Följ med och se. Lyssna inte bara på vad jag säger, utan se det också. Det är lite grann som det här med hoppet. Läs inte bara om hoppet, utan gör det också. Läser vi motsvarande parallellställe i Lukas evangeliet när Jesus kallar Petrus, så målar Lukas den här situationen ytterligare lite mer. Så vi får klart för oss att Jesus, han kommer fram till båten som Petrus har varit ute och fiskat med hela natten. Han har inte fått någon fiskfångst. Det har varit en dålig dag på jobbet eller en dålig natt på jobbet. Och så frågar Jesus Petrus om han får låna båten, och så ror de ut en liten bit utanför och det är mycket folk på stranden. Och Jesus ställer sig upp och undervisar. Petrus, han sitter i båten, och man kan fundera på vilket sätt Petrus lyssnar. Han har hört sin brorsa Andreas säga att vi har funnit honom. Vi har funnit Messias. Honom som vi hoppas på och honom som vi väntar på. Om man tänker Petrus, han är en till av de här profetrösterna som kommer. Men det är någonting som griper Petrus ändå. Och när Jesus då har undervisat, så vänder sig Jesus till Petrus och säger, ro ut och kasta ut näten på nytt. Och Petrus tänker, vad är du för en? Man fiskar inte på den här tiden på dygnet, utan vi har gjort det i natt, vi fick ingen fiskfångst, men nu är det liksom inte läge. Men någonting får Petrus att ändå ro ut på djupare vatten. Kasta ut näten och dra in en fångst som får båtarna att dingna. Så han får liksom ropa till sig vänner, kom och hjälp till att dra upp. Och båtarna fylls med fisk. Han får vara med faktiskt som ett under. Och blir otroligt gripen av detta. Och så kommer Jesu kallelse. Följ mig. Men Petrus, han reagerar precis som vi så lätt gör. För han tänker utifrån det här bedömningssystemet. Håller jag måttet? Kan jag vara en som följer den här Messias? Nej, säger Petrus. Lämna mig, för jag är en syndare, säger han. Lämna mig. Och så faller han ner i båten. Men Jesus, han tittar bara på honom. Du Petrus, dig ska jag göra till en människofiskare. Och så kommer orden, följ mig. Följ mig. Och Petrus, han fick leva ett liv i efterföljelse. Han fick 3 intensiva år tillsammans med Jesus. Och det är härligt att läsa evangelierna och lära känna liksom personligheterna lite grann i lärjungarna. Petrus var den som blev otroligt radikal. Han var snabb till att svara. När Jesus ställde en fråga till gruppen av lärjungar, så var det, kändes som att det alltid var Petrus som svarade. Många gånger fel. Men han var på hugget. Men Jesus ger inte upp på honom, utan de följs åt där. Och så visar sig Petrus liv, eller i Petrus liv, att det där med efterföljelse, det är inte bara spikrakt, rätt upp. Och liksom man går mot nya toppar och nya höjder. I Petrus liv så blev det en rejäl svacka, kan man säga. En gång när Jesus började tala om att jag måste bege mig upp till Jerusalem för att jag ska dö, jag ska ge mitt liv. Lärjungarna fattar inte. Ganska vanligt. Men ändå så säger Petrus till Jesus, nej, gör inte det.
Petrus förmanar Jesus, gå inte upp dit, det är farligt. Och Jesus får tillrättavisa Petrus med ganska starka ord. Eller väldigt starka ord. När Jesus han kommer att säga, när han väl befinner sig i Jerusalem, att ni kommer alla att överge mig. Då kommer den där ivriga Petrus. Nej, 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 nej. Det är ju du och jag, Jesus. Vi ska förändra världen. De andra kanske kommer att överge. Men jag kommer aldrig att överge dig. Och det går bara några timmar. Så gör han den djupaste förnekelsen av Jesus. Som man nästan kan göra. Inte bara en gång, utan tre gånger under samma natt. Så svär han och bedyrar. Jag känner inte den mannen. Och så galtuppen och hans liv rasar alldeles totalt. Men så kommer den nya möten. Jesus som dör på korset men sen uppstår igen. Möter lärjungarna vid flera tillfällen. Och ett vid de tillfällena så är det tillbaka vid stranden. Där kanske då Jesus ändå hade kallat Petrus vid första gången. Fiskebåten. Han sitter på stranden och Petrus hans iver kommer över honom igen. Han kastar sig. Det är till och med roligt hur det står. Han klär på sig först och hoppar i vattnet. Och sen simmar in. Och så får han ett samtal med Jesus. Och tänk om det hade nu varit så här. Att de där tre åren som Petrus fick leva med Jesus. Det var mönstringstiden. Det var inte 3 dagar i Kristianstad. Utan det var 3 år i Jerusalem. Det var mönstringen. Nu ska vi se. Nu ska vi placera dig efter vad du klarade. Efter dina förmågor. Nej, inte alls det. Inte ett ord av förebråelse. Nej, du höll inte måttet. Så du kan ju inte vara en ledare för kyrkan. Du förnekar ju mig till och med. Ingenting av det. Utan det enda Jesus frågar efter. Det är Petrus hjärta. Petrus. Johannes son. Håller du mig kär? Älskar du mig? Eller Simon, Johannes son. Älskar du mig? Har du mig kär? Och så får Petrus gensvara på det. Kanske med en viss bedrövelse. Men framför allt med ett skapat, ödmjukt hjärta. Att säga, det var inte så där. Bara du och jag, Jesus, ska rädda världen. Jag är beroende. Han fick lära sig att det är inte jag som ska förmana Jesus. Utan det är Jesu ord som ska verka i mitt liv. Och så kommer de där 2 viktiga orden som där alltid kommer i Jesu kallelse. Följ mig. Kommer där igen. Följ mig. Och det visar, liksom det här visar att det är en kallelse som löper över hela livet. Det är inte en engångskallelse utan det är en kallelse om och om igen i livet. Följ mig. Vänd om på nytt. När vi tycker att vi har tappat taget. Och det kanske får sig andra uttrycken för Petrus liv. Men det kanske känner att ja, men det bär inte så som det bar när jag var ung och ivrig. Och kände mig radikal och allt vad det nu kan vara. Då kommer Jesus igen. Följ mig. Att leva i efterföljelse, det är inte bara att följa med. Och liksom bara gå efter. Utan det är just detta. Följ med och se och erfar. Upplev och ta in det. Men det är inte heller bara det. Utan där är en dynamik till. Där finns 2 ord i grekiskan i grundtexten som används när det talas om efterföljelse. Ni får verkligen be om ursäkt för ni som nu kan flytande grekiska över mitt uttal. Men jag läser i alla fall bokstäverna. Det ena ordet är akuletia och det har betydelsen att vara med, att leva tillsammans med eller att se på Jesus, leva med honom. Det andra ordet i grekiskan för efterföljelse är mimomai och översätter man det till latin så är det imitatio. Och man känner igen det från svenskans mima eller imitera. Att leva i efterföljelse, det är att efterlikna den man följer. Enligt grekiskans ord här.
Så det är att följa Jesus, se på honom och ta efter. Att försöka bli Jesus lik. Jag är otroligt glad för den formuleringen som har landat i den visionen som vi vill liksom ska genomsyra den här kyrkan. Den första strofen, vi vill vara en kyrka som återspeglar Guds hjärta. Och det säger just detta. Jag vill leva liksom i strålglansen från Gud och återspegla det. Jag vill ta efter. Så satt vi hemma, jag och Lotta, och funderade på detta. Men hur blir jag lik Jesus? Han levde ju ett helt annat liv än jag. Hade han de där räkningarna som skulle räcka, det skulle räcka ihop till det? Hade han så många körningar till fotbollen och idrotten och allt vad det kan vara? Levde han under samma stress som vi gör idag? Han hade ju inte familj på det sättet där liksom man ska räcka till för sin käraste, för sina barn och för grannarna. Och sen så ska det vara på jobbet och hela den här biten. Och ändå så säger vi att Jesus levde våra liv fullt ut. Så jag tror vi gör oss en tankegroda när vi inte tror att Jesus ändå har upplevt våra liv och allt vad de rymmer. Men den stora dynamiken i Guds rike, det är när det här får genomslag i din och min vardag. Och inte bara här när vi samlas till gudstjänst. Utan när vi får återspegla Guds hjärta var helst vi befinner oss varje dag. Och jag tror att svaret ligger i hur blir jag lik Jesus. Det är precis det som Jesus frågar efter i Petrus liv. Han frågar efter ditt hjärta. Han frågar efter ditt hjärta. Har du mig kär? Jesus går inte igenom. Nu när du ska starta kyrkan, Petrus, tänk på detta. Och så, vad ska du välja som mig? Utan han frågar, har du mig kär? Allt andra växer fram utifrån det. Jag tror det är en nyckel, absolut, i det. Men sen behöver vi också de goda exemplen från varandra. Utan att vi ska jämföra oss och liksom tycka att åh, de är så fromma och de är så bra och jag räcker inte till. Men vi kan sporras av varandra. Och jag skulle vilja highlighta bara kort församlingshelgen som vi kommer ha när vi kickar igång den nya terminen efter sommaren. Sista helgen i augusti. Så när vi satt och planerade det så sa vi nu ska vi prata om att återspegla Guds hjärta. Och så var Peter Storgard, tror jag det var, som knäckte den här idén, eller Rebecka. Det var i alla fall inte jag, Carl, kan jag säga. Ja, men vi ska inte bara prata om att återspegla Guds hjärta. Nu gör vi det också. Så den lördag eftermiddagen så är ni välkomna med på en otroligt spännande dag. Vi har sagt så här att vi vill kärleksbomba Ängelholm. Och vi har ungefär 10 stycken olika grupper man kan välja på. Mer eller mindre lite småtokiga och roliga. Men där vi tror att vi bara får gå ut här i stan och bara göra goda gärningar på olika sätt. Med ett litet sånt här emblem på hjärtat. EFS-kyrkan, hjärta Ängelholm. Att återspegla Guds hjärta. Det är kanske någonting när vi får göra en gemensam upplevelse. Ska vi göra det för att vi liksom, åh, nu ska vi göra detta. Detta har vi aldrig gjort för. Nej, vi ska göra det som vi redan är på något sätt. När vi talar om att vi ska växa i vår liksom likhet till Jesus, så är det inte för att vi inte redan har gjort det. Men vi ska fortsätta att göra det. Därför behöver vi predika om och om och om igen. Well, undrar alla, vem var det som satt och nickade till? Nu, mina vänner, så vill jag mer än gärna be tillsammans med er. Och vi ska få be en bön som vi lägger upp på duken här. En bön om att få leva ett liv i efterföljelse. Att återspegla Guds hjärta. Så vi ber tillsammans högt. O Gud, du som kallar oss till ditt rike. Ge oss kärlek till din vilja. Så att vi med våra liv
alltid tjäna dig i glädje. Låt oss återspegla ditt hjärta genom din son Jesus Kristus, vår Herre. Amen.